Vi får ju aldrig svaret på om jag någonsin skulle kunna prestera det jag gjort om inte alla var med. Nej. Thomas Wassberg, född 27 mars 1956. 4 OS-guld, 3 VM-guld, en av världens främsta längdåkare genom tiderna. Tilldelad Svenska Dagbladets guldmedalj 1980, en utmärkelse som ska komma att bli den mest omtalade i bragdguldets historia. I serien 56orna, en historia om Sverige, berättar SVT om Thomas Wassberg, Linda Haglund, Ingmar Stenmark, Björn Borg och Frank Andersson. Programmet sänds i 4 delar med start den 19 september. Vad tycker du om den här uppståndelsen som har blivit runt omkring? Ja, jag tycker inte det är så hemskt trevligt.